första träningspasset idag. Hur känns det inför Gotland runt? Hur lång tid är det kvar till starten? Det vet ni inte ens. En och en halv månad. Vad tror ni? Kommer ni vara redo? Fit for fight? Hur känns det efter dagens segling? I lätta vindar. I lätt vind kommer vi vara redo. Det är bra, det är alltid något. Blir det champagne-segling så kommer det vara lugnt. Då är ni hemma? Ja, då är vi hemma. Bra.